en statstjänsteman en stämpel skatteverk arbetslös en underskrift arbetsförmedling ett dokument att begära komplicerad en avdelning en röntgenbild ett blodprov en mottagningstid en operation att behandla en förlossningsavdelning intensivvård en akutmottagning en specialistläkare en kirurg avdelningen att rädda en sjuksköterska medicinsk en försäkring hälsovård en medicin en patient en läkare ett sjukhus elnät en fördämning en avloppsbrunn post att privatisera ett telefonnät avfallshantering ett avloppssystem en begränsning en gatsopare elektricitet vatten att leverera en räkning privat ett kraftverk en ledning gas samhällsservice Offentlig. Ett reklamutskick. Produktplacering. En reklamslogan. Att kommunicera. Ett varumärke. Att övertyga. Hype. Subliminal. Sponsrad. Irriterande. En modell En kampanj Effektiv Reklam En produkt En kund En reklamannons En katalog Ett flygblad En reklampelare Informationsteknik att navigera. Ett format. En sitemap, Grafik. En multimediapresentation. Analog. En databank. En plattform. En bild. Animation. En text. Att streama en video en startsida interaktiv digital multimedia ljud Biljetterna är slutsålda. I Cannes delar juryn ut Guldpalmen. I kväll delas priset för bästa scenografi ut. Filmen berörde mig mycket. Berlinalen är den viktigaste filmfestivalen i Tyskland. Fansen står i kö för att få en autograf av Johnny Depp. Filmen lovordades av kritikerna. Sagan om ringen vann en Oscar för bästa filmmusik. Producenten kom till festivalens öppningsfest. Det är paparazzis överallt. En producent en filmstudio. En filmfestival. En kortfilm. En filmklassiker. En budget. Filmmusik. En regissör. En statist. Den bästa. En komedi. En film. Att titta. En bio. En skådespelerska. En skräckfilm. En actionfilm. En skådespelare. En stjärna. En scen. Det är viktigt att informera sig. Presskonferensen var inte så informativ. Har du läst den här artikeln? På den här kanalen visar de bara nyheter. Jag tycker om dokumentärer om djur. Egentligen läser jag bara veckotidningar hos frisören. Jag prenumererar på en tidning. Vad är det på tv ikväll? Jag tittar på nyheterna. Man får inte störa honom när han läser tidningen. En rekommendation Internetradio Att sända Att ställa in En programledare Att rösta En berömd gäst En mikrofon Att lyssna Podcast Musik En studio En radiokanal en intervju. Ett program. En lyssnare. Live. Radio. Den scenen är så rolig. Jag skulle gärna vilja se filmen igen. Vad går det för filmer på bio idag? Min dotter älskar tecknad film. Jag älskar den skådespelerskan. Filmen var så otäck att jag knappt kunde titta. Min flickvän gillar romantiska filmer. I Cannes belönas exceptionella filmer. En häftig actionfilm, spännande ända till slutet. Filmen berättar en sann historia. Att spela in. En fjärrkontroll. Satellit-tv. En säsong. En tv-kändis. Ett avsnitt. Att byta. En bildskärm. Rollbesättning. En programledare. Direktsändning. Ett matlagningsprogram. En sitcom. En såpopera. En kanal. En dokumentär. Ett program. Att titta på tv. En tecknad film. Tv. En annons. En ledare. Kultursidor. En tecknad serie. Att dela ut. Fullformat En redaktör En dödsannons En skvallertidning En dagstidning Informativ En journalist Att prenumerera En tidning En rubrik En tidskrift ett horoskop en intervju en artikel paparazzi Vi måste hålla ett föredrag imorgon. Jag kommer bra överens med mina studiekamrater. Om ett år är jag färdig med min doktorsavhandling. Maten i studentmatsalen är verkligen god. Jag har anmält mig till en språkkurs. På fredagar har jag en intressant föreläsning. Jag har förberett mig i två månader inför provet. Jag vill skriva in mig på magisterkursen. Han är kontrollant på det skriftliga provet. Jag studerar på institutionen för medicin. En jury rättvisa ett bevis misstänkta anklagade en dom straffrätt en advokat att begå ett brott företagsrätt upphovsrättslag skyldig ett vittne en domstol ett bevis oskyldig en rättegång att bryta mot lagen juridik en brottsling en domare konsthistoria kulturell klassisk filologi att dekonstruera teologi postmodernism ett examensarbete medievetenskap ett stipendium arkeologi en artikel sociologi filosofi moderna språk att studera en föreläsning kunskap historia en student humaniora astronomi statistik evolution zoologi ett universum ekologi att förutsäga en metod en teori ett teleskop ett mikroskop biologi forskning ett diagram ett experiment ett laboratorium en forskare kemi en naturvetenskap att observera en punkt att dela geometri att multiplicera att beräkna att subtrahera att addera gravitation oändlighet algebra fysik materia ett tal energi en hastighet ett plus ett mönster en partikel ett minus matematik infrastruktur produktion en prototyp kemi en lösning att uppfinna en bransch praktiskt användbar en byggnadsingenjör en robot en ingenjör en maskin ingenjörsvetenskap ett verktyg ett system att skapa ett material färdigheter en energi en motor att investera ett finansväsende en tillgång konkurrens en marknad en aktieägare en vinst bokföring en köpare effektiv en säljare en marknadsföring att producera ett företag en tjänst en skatt företagsekonomi en produkt en kilometer en tum att väga ett pund Smal. Bredd. En längd. Ett avstånd. En våg. Ett ton. Lätt. Tung. Ett kilo. Liten. Ett gram. En meter. En centimeter. En längd. En vikt. Stor. En kaka. Ett fat. En hög. En skiva. Ett dussin. En burk. En kartong. Lite. Att uppskatta. Ett paket. Blek. Mörkblå. Rödaktig. Lysande. Lila. Rosa. Orange. Att färga. Grå. Ljusblå. Geometrisk. En pyramid. En hexagon. En kub. Att modellera. En kurva. Ett rör. En stjärna. En cylinder. Ett klot. En kvadrat. En cirkel. Oval. Smal. Bred. En rektangel. En form. Lång. En triangel. Rund. Jag kommer i december, till jul. På våren går jag gärna på promenad. Jag tycker inte om vintern. Jag tycker om att flyga drake på hösten. Jag tar min semester i juli. Vi åker till München i början på februari. Sommarlovet har just börjat. Han är född i mars. September. Februari. Mars. Juni. Juli. November. Maj. Augusti Oktober December April Januari Jag jobbar aldrig på måndagar. Går du i kyrkan på söndagar? Förra måndagen gick vi på bio. Det är den sista onsdagen i månaden. Jag går ut varje lördag. Varför kom du inte i torsdags? Vad gör du på fredag? Jag fyller år på tisdag. Torsdag. Söndag. Lördag. Fredag. Måndag. Onsdag. Tisdag. Jag är ledsen, jag har ingen klocka. Lektionen börjar tio i nio. Filmen börjar kvart i åtta. Den är halv fem. Den är tjugo över tio. När ska vi ses? Den är nio. Hur mycket är klockan? Klockan är redan halv tre. Den är kvart över tio. Midnatt. När helst. En kvart. Tidigare. Ett armbandsur. Mitt på dagen. Gryning. Kvart över. Ikväll. Skymning. Jag får rampfeber innan varje uppträdande. Vi kan spela de här låtarna som extra nummer. Soundchecken är färdig. Nu sätter vi igång! Vem är ansvarig för cateringen? Ljudtekniken kontrollerar instrumenten. Det blir en autografstund efter konserten. Är låtlistan redan färdig? I den här låten finns det ett gitarrsolo. Utan plektrum kan jag inte spela gitarr. Först ska vi värma upp. Några fans har backstagepass och får gå bakom scenen. Scenbygget måste vara professionellt. Här är en låt från vårt nya album, Into the Unknown. Var snälla och välkomna vår trummis, Ringo Starr. Babbelbandet tackar er och säger ”Vi ses”. Hej! Vi är Babbelbandet från Berlin. Fantastiskt att ni är här! Hur mår ni idag? Nästa låt handlar om... Är ni redo för rock'n'roll? En applåd för vår basist Matt. Det är kul att vara här i Köln ikväll. Jag vill se era händer. Den här låten är tillägnad vår bortgångna basist Paul Gray. Och nu, alla tillsammans. Jag skulle vilja komponera en liten duett någon gång. Jag älskar symfonikonserter. Jag övar för tillfället ett väldigt svårt partitur. Jag tycker speciellt mycket om Verdis dramatiska operor. Jag skulle gärna vilja kunna spela ett instrument. Hon ackompanjerar mig på klarinett. Han spelar kontrabas i en stor orkester. Hon sjöng arian jättevackert. Jag tycker om de stora klassiska kompositörerna. Kan du spela ett stycke på din obo för mig? Jag har vunnit två konsertbiljetter. Jag spelar elgitarr i en rockgrupp. Jag älskar soul. Känner du till en popsång från 60-talet? Han är ett riktigt techno-fan. Jag tycker om amerikansk hiphop. När han spelar trummor glömmer han allt runt omkring sig. Förstärkaren gör konstiga ljud. Reggae kommer från Jamaica. Tycker du om elektronisk musik? Jag kan inte höra något. Musiken är så hög. Det är min älsklingssång på cdn. Jag lyssnar gärna på hög musik. Kan du bränna cd-skivan åt mig? Vilka grupper gillar du? Följer du med på konsert? Spelar du ett instrument? Hon har ingen rytmkänsla. Han sjunger falskt, men med mycket inlevelse. Tyvärr spelar min granne piano väldigt dåligt. En gitarr. En skiva. En sångare. Melodisk En mp3-spelare En trumma Ett piano En fiol En orkester En sångerska Ett instrument Att sjunga Techno Ett band Klassisk Rock Pop En ton Reggae Musik En musiker Att undersöka Keramik Surrealism Ett utställningsföremål En kurator Lärorik en samling. En ljudguide. Ett inträde. En fossil. Konsthantverk. En vitrin. Att köa. Att titta sig omkring. Ett mästerverk. En utställning. En skulptur ett museum en besökare att rimma en roman att skumläsa en översättning komplicerad en e-bok en klassiker en genre en novell en författare Jag skulle vilja besöka det här museet. Vilken är din favoritkonstnär? Galleriet har nyligen öppnats. Sixtinska kapellet är berömt för sina fresker. Kan du mycket om modern konst? Det är ett mästerverk. Jag köade i en timme för att komma in på Louvren. Den här tavlan av Rafael känner alla till. Hur många konstnärer är med i utställningen? Akvarellen är gjord av Kandinsky. En film. Ett porträtt. En kopia. En oljefärg. Abstrakt. En akvarell. Modern konst. Ett landskap. Konstnärlig. En pensel. Ett galleri. En ram. En konstnär. Att hänga upp. En teckning. Fotografering. Att måla. En målning. Ett foto svartvitt att applådera att bua en dramatiker en regissör en ridå Vi måste hålla ett föredrag imorgon. Jag kommer bra överens med mina studiekamrater. Om ett år är jag färdig med min doktorsavhandling. Maten i studentmatsalen är verkligen god. Jag har anmält mig till en språkkurs. På fredagar har jag en intressant föreläsning. Jag har förberett mig i två månader inför provet. Jag vill skriva in mig på magisterkursen. Han är kontrollant på det skriftliga provet. Jag studerar på institutionen för medicin. en jury rättvisa ett bevis misstänkta anklagade en dom straffrätt en advokat att begå ett brott företagsrätt upphovsrättslag skyldig ett vittne en domstol ett bevis oskyldig en rättegång att bryta mot lagen juridik en brottsling en domare konsthistoria kulturell klassisk filologi att dekonstruera teologi postmodernism ett examensarbete medievetenskap ett stipendium arkeologi en artikel sociologi filosofi moderna språk att studera en föreläsning kunskap historia en student humaniora astronomi statistik evolution zoologi ett universum ekologi att förutsäga en metod en teori ett teleskop ett mikroskop biologi forskning ett diagram ett experiment ett laboratorium en forskare kemi en naturvetenskap att observera en punkt att dela geometri att multiplicera att beräkna att subtrahera att addera gravitation oändlighet algebra fysik materia ett tal energi en hastighet ett plus ett mönster en partikel ett minus matematik infrastruktur produktion en prototyp kemi en lösning att uppfinna en bransch praktiskt användbar en byggnadsingenjör en robot en ingenjör en maskin ingenjörsvetenskap ett verktyg ett system att skapa ett material färdigheter en energi en motor att investera ett finansväsende en tillgång konkurrens en marknad en aktieägare en vinst bokföring en köpare effektiv en säljare en marknadsföring att producera ett företag en tjänst en skatt företagsekonomi en produkt en kilometer. En tum. Att väga. Ett pund. Smal. Bredd. En längd. Ett avstånd. En våg. Ett ton. Lätt. Tung. Ett kilo. Liten. Ett gram. En meter. En centimeter. En längd. En vikt. Stor. En kaka. Ett fat. En hög. En skiva. Ett dussin en burk en kartong lite att uppskatta ett paket blek mörkblå rödaktig lysande lila rosa orange att färga. Grå. Ljusblå. Geometrisk. En pyramid. En hexagon. En kub. Att modellera. En kurva. Ett rör. En stjärna. En cylinder. Ett klot. En kvadrat. En cirkel. Oval. Smal. Bred. En rektangel. En form. Lång. En triangel. Rund. Jag kommer i december, till jul. På våren går jag gärna på promenad. Jag tycker inte om vintern. Jag tycker om att flyga drake på hösten. Jag tar min semester i juli. Vi åker till München i början på februari. Sommarlovet har just börjat. Han är född i mars. September. Februari. Mars. Juni. Juli. November. Maj. Augusti. Oktober. December. April. Januari. Jag jobbar aldrig på måndagar. Går du i kyrkan på söndagar? Förra måndagen gick vi på bio. Det är den sista onsdagen i månaden. Jag går ut varje lördag. Varför kom du inte i torsdags? Vad gör du på fredag? Jag fyller år på tisdag. Torsdag. Söndag. Lördag. Fredag. Måndag. Onsdag Tisdag Jag är ledsen, jag har ingen klocka. Lektionen börjar tio i nio. Filmen börjar kvart i åtta. Den är halv fem. Den är tjugo över tio. När ska vi ses? Den är nio. Hur mycket är klockan? Klockan är redan halv tre. Den är kvart över tio. Midnatt. När helst. En kvart. Tidigare. Ett armbandsur. Mitt på dagen. Gryning. Kvart över. Ikväll. Skymning. Jag får rampfeber innan varje uppträdande. Vi kan spela de här låtarna som extra nummer. Soundchecken är färdig. Nu sätter vi igång! Vem är ansvarig för cateringen? Ljudtekniken kontrollerar instrumenten. Det blir en autografstund efter konserten. Är låtlistan redan färdig? I den här låten finns det ett gitarrsolo. Utan plektrum kan jag inte spela gitarr. Först ska vi värma upp. Några fans har backstagepass och får gå bakom scenen. Scenbygget måste vara professionellt. Här är en låt från vårt nya album, Into the Unknown. Var snälla och välkomna vår trummis, Ringo Starr. Babbelbandet tackar er och säger vi ses! Hej! Vi är Babbelbandet från Berlin. Fantastiskt att ni är här! Hur mår ni idag? Nästa låt handlar om... Är ni redo för rock'n'roll? En applåd för vår basist Matt. Det är kul att vara här i Köln ikväll. Jag vill se era händer! Den här låten är tillägnad vår bortgångna basist Paul Gray. Och nu alla tillsammans! Jag skulle vilja komponera en liten duett någon gång. Jag älskar symfonikonserter. Jag övar för tillfället ett väldigt svårt partitur. Jag tycker speciellt mycket om Verdis dramatiska operor. Jag skulle gärna vilja kunna spela ett instrument. Hon ackompanjerar mig på klarinett. Han spelar kontrabas i en stor orkester. Hon sjöng arien jättevackert. Jag tycker om de stora klassiska kompositörerna. Kan du spela ett stycke på din obo för mig? Jag har vunnit två konsertbiljetter. Jag spelar elgitarr i en rockgrupp. Jag älskar soul. Känner du till en popsång från 60-talet? Han är ett riktigt teknofan. Jag tycker om amerikansk hiphop. När han spelar trummor glömmer han allt runt omkring sig. Förstärkaren gör konstiga ljud. Reggae kommer från Jamaica. Tycker du om elektronisk musik? Jag kan inte höra något. Musiken är så hög. Det är min älsklingssång på cdn. Jag lyssnar gärna på hög musik. Kan du bränna CD-skivan åt mig? Vilka grupper gillar du? Följer du med på konsert? Spelar du ett instrument? Hon har ingen rytmkänsla. Han sjunger falskt men med mycket inlevelse. Tyvärr spelar min granne piano väldigt dåligt. En gitarr. En skiva. En sångare. Melodisk. En mp3-spelare. En trumma. Ett piano. En fiol. En orkester. En sångerska. Ett instrument. Att sjunga. Techno. Ett band. Klassisk. Rock. Pop. En ton. Reggae. Musik. En musiker. Att undersöka. Keramik. Surrealism. Ett utställningsföremål. En kurator. Lärorik. En samling. En ljudguide. Ett inträde. En fossil. Konsthantverk. En vitrin. Att köa. Att titta sig omkring. Ett mästerverk. En utställning. En skulptur. Ett museum. En besökare. Att rimma. En roman. Att skumläsa. En översättning. Komplicerad. En e-bok. En klassiker. En genre. En novell. En författare. Jag skulle vilja besöka det här museet. Vilken är din favoritkonstnär? Galleriet har nyligen öppnats. Sixtinska kapellet är berömt för sina fresker. Kan du mycket om modern konst? Det är ett mästerverk. Jag köade i en timme för att komma in på Louvren. Den här tavlan av Rafael känner alla till. Hur många konstnärer är med i utställningen? Akvarellen är gjord av Kandinsky. En film. Ett porträtt. En kopia. En oljefärg. Abstrakt. En akvarell. Modern konst. Ett landskap. Konstnärlig. En pensel. Ett galleri. En ram. En konstnär. Att hänga upp. En teckning. Fotografering. Att måla. En målning. Ett foto. Svartvitt. Att applådera. Att bua. En dramatiker. En regissör. En ridå. Ett teaterkompani. En paus. En varieté. En huvudroll. En stående ovation. En skådespelare. En publik. Att besöka. En musikal. En teater. En akt. Dramatisk. Parkett. En strålkastare. En pjäs. En skådespelerska. Vilket land gav oss poängen? Idag kommer Eurovisionsschlagerfestivalen på tv. I år äger Eurovisionsschlagerfestivalen rum i Malmö. Spanien 10 poäng. Vem vann förra året? Tittar du verkligen på Eurovisionsschlagerfestivalen för första gången? Melodin är ganska enkel att sjunga. Vem är er favorit? Känner du igen låten? Jag tycker om sångerskan med den konstiga frisyren. Sångaren har på sig extravaganta kläder. Koreografin gränsar till akrobatik. Vem representerar ditt land? Skönlitteratur En pocketbok Lång En berättelse Att läsa Litteratur En dikt En saga En sida En bok Vad gör du på din fritid? Jag är med i en förening för asiatisk kampsport. Jag surfar på internet. Tycker du om att gå på teater? Jag lär mig dansa på en danskurs. Jag spelar ofta dataspel. Samlar du verkligen på frimärken? Har du en hobby? Jag fördriver min tid framför datorn. Jag spelar fotboll två gånger i veckan. Ett rollspel. Ett videospel. Flipper. En dragkamp. Domino. Ett myntinkast. Ett brädspel. En joystick. Charader. Att fuska. Ett kort. Att spela. En regel Kurra gömma, En tärning Ett pussel Ett tålamodsspel Skoj Schack Korsord Ett spel Var ska vi träffas? Har du lust att gå på en fest med mig? Jag är ledsen, jag har ingen lust att gå ut idag. Jag är ledsen, jag har ingen tid ikväll. Har du lust att gå ut och dansa? Jag älskar att gå ut på restaurang. Vad ska vi göra ikväll? Ska vi gå ut? Ska vi gå ut tillsammans ikväll? Ja, gärna. Det är en bra idé. Vi kan gå till en bar och sen till klubben. Jag bjuder på en runda. Vid tiotiden framför klubben. Okej? Okay. När ska vi träffas? Jag hämtar dig vid åtta tiden. Vad vill du dricka? Jag bjuder. Ses vi igen? Kan jag åka med? Har du roligt? Hon flörtar. Jag följer dig hem. Du får gärna sova över hos mig om du vill. En vattenflaska. Småfull. Ett stroboskop. Inträde. En dörrvakt. Dörrpolicy. Rökförbud. Utsåld. En scen. Öronproppar. En gästlista Att dansa En stämpel En konsert Att köa En plats Nykter Garderob En biljett En klubb Full En stamgäst en barstol. Koffeinfri. På fat. Snack. En jordnöt. Ett underlägg. Happy hour. Att slänga ut. Alkoholfri. En bar. Högljudd. Ett kafé. Att skåla. Tack. Att servera. En runda. En bartender. Skål! Kyparen tog precis vår beställning. Vad är husets specialitet? Jag tar en glass till efterrätt. Kan vi få beställa, tack? Middagsmenyn för två personer kostar 20 euro. Har ni vegetarisk mat? Vill du ha ditt kött blodigt eller genomstekt? Hur mycket dricks ska jag ge? Jag bad om matsedeln för tio minuter sedan. Som tillbehör beställde jag en sallad. Har ni glömt min sallad? Det har jag inte beställt. Vad vill ni dricka? Smakade det gott? Ett bord för två, tack. Kan vi få lite mer bröd, tack? Notan, tack. Vad rekommenderar du? Önskas något mer? Tack, det var jättegott. Det fattas en gaffel. Service. Att rekommendera. Utsökt. Ett tillbehör. Husets specialitet. Snabbmat. En vegetarian. En servett. Dricks. En meny. En efterrätt. En förrätt. En servitris. Att äta ute. En kypare. Att beställa. En matsedel. En huvudrätt. Ett bord. En restaurang. En nota. Utförsäljning. Som stamkund får du 7 rabatt. Du kan byta varorna inom en vecka. I den här affären kan man lätt hitta billiga saker. Kan ni slå in det åt mig, tack? Det är specialerbjudande på alla dessa produkter. Det är ingen rabatt på dessa varor. Behöver du ett kvitto? Du gjorde verkligen ett fynd. På lördagar är köpcentret alltid fullt. Säljer du tidningar? Jag letar efter vykort. Det blir 4,70 euro Kan jag betala med kreditkort? Var kan jag köpa frimärken? Jag betalar kontant. Jag letar efter något till min son. Det här bageriet har öppet på söndagar. Jag behöver ett paket kaffe. Det är för dyrt. Att lämna tillbaka. Tillgänglig. Ett inköp. Ett presentkort. Begagnad. Att titta i. En rabatt. Ett specialerbjudande. En garanti. Att slå in. Att gå och handla. En kundvagn. Billig. Att köpa. Att kosta. Dyr. Att sälja. En kassa. Att betala. Att ta. Att försvinna. Röda skor. Ett maskhål. En tidsmaskin. Flygsalva. En astralresa. En flygande matta. Påhittad. Pumpavagn. Teleportation. En transport. Fantasi. En portal. Verklig. En raket. Möjlig. En kvast. Att flyga. Ett UFO. Omöjlig. Att flyta. En flytväst. En livboj. En jott, En ubåt. En kryssning. Däck. Ett segel. En läcka. Lyxig. Att ro. En kanot. Ett ankare. Sjösjuk. En roddbåt. En båt. En kapten. Ett skepp. En matros. En kabin. En flygardinna. En gate. Turbulens. Att spänna fast sig. Vätskor. En steward. En viktgräns. En anslutning. Att förvara. En pilot. En säkerhetskontroll. Att gå ombord. En terminal. Handbagage. Bagage. Ett flygplan. En avgång. Ett flyg. Att landa. Att checka in. En flygplats. Ekrar. Stödhjul. Ostadig. Ett styre. En kedja. En cykelhållare. En cykelpump. Att ringa i klocka. Ett stöd. En korg. En cykel. Ett däck. Ett hjul. Punkterad. Att åka. Ett lås. En cyklist. En hjälm. En pedal. En mountainbike. Ett säkerhetsbälte. Att få motorstopp. En vindrutetorkare. En nyckel. Ett körkort. Att köra för fort. Att köra om. En strålkastare. En backspegel. En blinker. En broms. Att sakta in. En växel. En förare. Säker. Att parkera. Fort. En ratt. Att köra. En bil. Se upp, en cyklist kommer från höger. Varifrån åker bussen? Var är nästa busshållplats? Jag kliver av vid nästa tunnelbanestation. Stanna, det är rött ljus. Här är det farligt för fotgängare. Du måste stämpla din biljett. Det är tre stationer kvar till slutstationen. Akta dig, kontrollanten kommer. Jag tar cykeln. En kontrollant. En rabatt. Ett månadskort. Fullsatt. Att hinna med. Att stämpla. En tidtabell. Att reservera. En spårvagn. Att byta. En biljett. Att stå. En tågstation. Ett tåg. En perrong. En buss. En tunnelbana. Kollektivtrafik. En hållplats. En passagerare. En magdansare. En koreografi. Breakdance. Pardans. Att uppträda. En piruett. Tempo. En regndans. Ett steg. Steppdans. En vals. En uppvisning. Att dansa. En dans. En balsal. En partner modern en ballett, swing en dansare Jag ska klä ut mig till gudinna. Jag dansade hela natten. Jag gör min kostym själv. Jag är bakfull. Jag gillar hans mask. Ska du titta på karnevalståget? Karneval är den bästa tiden på året. Vi ska festa under de närmaste två dagarna och nätterna. Karneval är min favorittradition. Det finns ingen taxi kvar. Jag önskar dig all lycka i det nya året. Har du några nyårslöften? Festen är långtråkig. Vi går någon annanstans. Låt oss skåla för det nya året! Går du ut och dansar på nyårsafton? Var firar du nyårsafton? Vid midnatt går vi och tittar på fyrverkerierna. Gott nytt år! Jul firar man med familjen. Jag klär gärna julgranen. Jag har skrivit tio julkort. Jag firar julafton hos mina morföräldrar. Vad äter du vanligtvis på julen? God jul! Har du redan skrivit din önskelista till jultomten? Hela staden är fylld av julstämning. Hur firar man jul i ditt land? Ska vi gå på julmarknaden? Tack för inbjudan! Du kan ta med dig någon till festen. Hur många år fyller du? Jag vill bjuda dig på min födelsedagsfest. Grattis på födelsedagen! Tack så mycket för presenten! Jag hoppas du tycker om min present. Vi har en trädgårdsfest. Idag är det min födelsedag. Jag kommer gärna. Ett lik En enkling. Dödlig En krans En förlust Att bli begravd en kyrkogård. En enka, Att kremera. Ett mord. Att dö. Död. Deltagande. Att sörja. En grav. En kista. En begravning. Död. Aska Ett testamente Att åldras Senilitet Löständer Gikt Bräcklig Att minnas En hörapparat Äldre Ett ålderdomshem Glömsk en köpp, Pension Visdom Ålder Att gå i pension En pensionär Grått hår Rynkor Gammal Pensionering Oberoende En livsstil bästa år en rätt medelålderskris mogen ett lån en karriär ett ansvar att försörja en vuxen en kvinna att gifta sig Förälskad Att arbeta En man En plan En erfarenhet Vuxenliv Pubertet Att revoltera Att vara kär i Beroende En skatepark En diet Myndig Att experimentera. Minderårig En vänkrets Att hänga. En identitet. En mobbare. Ungdom. En finne. En tonåring. Lynnig. En grupp. Veckopengar. Ett vredesutbrott. Att växa. Att utforska. En uppfostran. Att uppfostra. Att klättra. Att reta. Att skämma bort. En barnvakt. Att leka. En saga. En En lek. En docka. Ett dagis. En pojke. En drake. En flicka. Ett daghem. En napp. Mammaledighet. En spjälsäng. En leksak. Att amma. Nyfödd. Morgonillamående. Att namnge. Graviditet. En barnvagn. En blöja. En bebis. Att födas. Gravid. Att gråta. verkar, en nappflaska. Födelse. En klyfta. Att vara otrogen. En skilsmässoadvokat. Elak. Att gräla. En skilsmässa. En förrädare. En förolämpning. Att kränka. Att sabotera. En dålig relation. Att skvallra. En fiende. Att bedra. Spänning. En exmake, Svartsjuk. Att göra slut. En affär. Ett bråk. Att ta i hand. En affärspartner. En mentor. Partnerskap. En affärsmiddag. En underordnad. En överordnad. En rival. Anställd. Ett nätverk. En kollega. Att hälsa. Bekant. Att träffa. En chef. En medlem. Professionell. En kompis. En granne. Vänkrets. Att hänga. Gemensam. En främling. Att lita på. En gemensam vän. En vän. En grupp. Sällskapsliv. Att bjuda in. En väninna. Vänskap. En skolkamrat. Att lita på. Vänlig. Att känna Vi går ofta hand i hand. Det kelas i hemlighet före lektionen. Min flickvän har gjort slut med mig. Jag har varit förlovad i fyra månader. Han förbereder en middag med tända ljus till Alla hjärtans dag. Kan du hålla om mig? De har varit ett par i en evighet. Brudgummen ser väldigt ung ut. Min bästa vän gifter sig och jag ska vara bröllopsvittne. Jag är så kär. Trogen. Förlovad. Kärlek vid första ögonkastet. Smekmånad. Att vara kär. Nygifta. En bröllopsdag. Att fria. En pojkvän. Att gosa. En fru. En flickvän. Romantisk. En singel. Ett par. Gift. En man. Att pussas. Jag har inga barn. Vad gör dina föräldrar? Min man är bortrest. Det är hans favoritmoster. Mormor har tolv barnbarn. Hon har två systrar. Min mamma bor i Spanien. Vi är stolta över vår son. Har du syskon? Förfäder? Svärföräldrar? En syssling. Avlägsen. En ettling, Morbror. Farbror. Faster. Moster. En kusin. Mormor. Farmor. Släktingar. Släkt. Morfar. Farfar. Brorson, systerson. Avlägsna släktingar. Systerdotter, brorsdotter. Att ansluta sig. Sonson, dotterson. Dotterdotter, sondotter. Fosterföräldrar. Att dela. En förmyndare. Ett stivbarn, En halvbror. Att krama. Att adoptera. Nära. Ett hem. Syskon. Föräldrar. En familj. Barn. En bror. Tillsammans. Mamma En dotter En son Pappa En syster Att avhålla sig Ett preventivmedel En prostituerad Heterosexuell Att förföra Homosexuell Lust Erotisk Attraktiv En oskuld Lesbisk Sexualitet Bög Sexig Att ligga med någon En kondom Ett p-piller Bisexuell Hetero ett kön Rättigheter Moral Att diskriminera En pessimist En optimist Negativ Positiv En fördom Ett fel En inställning En åsikt Stereotypen Bra Riktig En uppfattning Felaktig Sexistisk Rasistisk Att tro Dålig Onskefull. Att darra Försiktig Entusiastisk. Modig. Tålmodig. Att oroa sig. Galen. Slarvig. Otålig. Att rodna. Artig. Vänlig. Oartig. Att skratta. Ett beteende Att skrika Lat Att gråta Blyg Min katt är mycket stolt. Tom är en lugn typ. Du kan lita på honom. Han är en ärlig typ. Han har sinne för humor. Förr var jag mycket blyg. Min granne är alltid jättetrevlig. Nyfikenhet är en bra kvalitet. Pojken är väldigt aktiv. Vår granne är nyfiken. Varje människa har positiva och negativa sidor. Allvarlig. Att verka. Aktiv. Självsäker. Osäker. Öppen Ett hett temperament Egoistisk Generös Energisk Att ha otur Smart Ärlig Elak Karaktär Lugn Snäll Rolig! Trevlig! Söt! Han är melankolisk idag. Jag är på bra humör idag. Jag är så olycklig. Varför är du så ledsen? Jag har en konstig känsla. Jag älskar dig. Jag tycker om dig. Jag är rädd. Det är hopplöst. Är du lycklig med henne? Upprörd? Stolt? En medkänsla? Deprimerad? En känsla? Nöjd? Ensam? Besviken? Att komma över? Ett hopp? En känsla Hatet Humöret Lycklig Att känna sig Glädjen lässam, Kärleken Begeistrad Att irritera En upplevelse Att rysa Gåshud Obehag Nostalgi En chock Lättnad Nyfikenhet En besvikelse Vilken tid öppnar liftarna? Jag skulle vilja ha ett liftpass för två dagar. Var kan jag hyra skidor? Jag skulle vilja anmäla mig till en skidkurs. Varning! Lavinfara! Pisten är överisad. Vilken snygg skidlärare! Pisten är stängd. För en extra förare måste man betala en tilläggsavgift. Du måste ha ett giltigt körkort. För att få hyra en bil måste man vara minst 21 år. Föredrar du en dags eller kilometertariff? Fordonshandlingarna ligger på passagerarsätet. Hyrpriset ligger på 40 euro per dag. Vi vill hyra en småbil över helgen. Finns det biluthyrning på flygplatsen? Kan jag få se på fordonshandlingarna? På denna kyrkogård ligger många kända personer begravda. Jag letar efter ett hotell i innerstan som inte är så dyrt. Det finns ett stort kulturutbud. Jag skulle gärna vilja besöka katedralen. Var är stadshuset? Jag strövade omkring på gatorna. Turisterna promenerar gärna i den gamla stadsdelen. Vad är det för en byggnad? I detta kvarter ska det bo många konstnärer. Staden är omringad av berg. Tyvärr är vågorna inte så höga. Kom du ihåg solskyddskrämen? Jag ska sola och läsa. Hon är mycket solbränd. Jag kan redan känna lukten av havet. Vill du gå och bada? Jag skulle vilja lära mig att surfa. Jag skulle kunna äta fisk och musslor varje dag. Har du åkt vattenskidor förut? En reseledare. Utomhus. Frystorkad. Orörd. Björnsäker. Vildmark. En svamp. Överlevnad. En blodigel Toalettpapper En ryggsäck Farlig Vandringskängor Att vandra Att bära Ett äventyr Vandring Tung En blåsa Får jag se på platsen? Vi vill stanna ungefär två veckor. Vi har ett stort tält. Hur mycket är avgiften per dag och person? Var kan jag tömma den kemiska toaletten? Har ni en parkeringsplats för husvagnen? Vi ger oss av imorgon. Kan vi parkera vår bil här? Finns det ett eluttag? Hur mycket är avgiften för två vuxna och ett barn? En kemisk toalett. Otrevlig. En hammare. Att sätta upp. Ett eluttag. Ett vedträ. En tältpinne. Glöd. En utrustning. Lugn. En husvagn. Tändstickor. Att resa upp. En lägereld. En campingplats. En sovsäck. Att tända. Ett tält. Camping. En dusch. Vi vill stanna i fem nätter. Vi söker något för en vecka. Hur mycket kostar lunchen här? Kan ni låna mig sängkläder? Vad kostar en övernattning? Var är toaletterna? Har ni även rum för två personer? Var är matsalen? Till när är ytterdörren öppen? Var kan jag lämna mina värdesaker? Har ni fortfarande lediga sängplatser? Ingår frukosten? En budget? Smutstvätt? En kackerlacka? Värdesaker? Oberoende? En ryggsäcksturist? Att flacka omkring? Lokalbefolkning? En barrunda. En sovsal. Ett lakan. Boende. Ett mål. Ett vandrarhem. En våningssäng. En turistguide. Smutsig. En erfarenhet. Resa med ryggsäck. Seriös I förskott En gammal stadsdel Återbetalning Att inkludera En avbeställning Ett klagomål En handpenning Att hetsa En resplan En turist sevärdheter en charterresa en tur en grupp en turistbuss en reseledare en middag en flagga en researrangör Kan jag ringa till Tyskland från rummet? Kan ni väcka mig klockan åtta, tack? Kan ni servera frukosten på rummet, tack? Det går inte att spola. Det kommer inget varmvatten. Kan ni ge mig en extra handduk, tack? Badrummet är smutsigt. Fönstret går inte att öppna. Vattenkranen droppar. Det finns kackerlackor i badrummet. Nyckeln till rum 200, tack! Har ni ett enkelrum för tre nätter? Jag har reserverat ett rum med balkong. Kan jag få titta på rummet? Hur mycket kostar det? Hur mycket kostar halvpension? Ingår frukosten? Finns det en parkering i närheten? Har ni något rum ledigt för en natt? Vi söker ett lugnt tvåbäddsrum för två veckor. Kan ni göra färdigt räkningen till oss, tack? Finns det dusch på rummet? Finns det ett vandrarhem här? Jag letar efter ett rum för två nätter. Hur mycket kostar det ungefär? Jag letar efter ett hotell som inte är så dyrt. Kan du rekommendera ett bra hotell? Letar ni efter ett hotell eller ett vandrarhem? Kan ni boka åt mig? Var ligger turistinformationen? Kan ni rekommendera en campingplats nära stranden? Rumsservice En utsikt Att störa En hotellreceptionist en matsal. En lobby. En frukostbuffé. En dubbelsäng. En portier. Ett femstjärnigt hotell. En natt. Ett enkelrum. En nyckel. Ett ledigt rum. En gäst. Ett dubbelrum. Ett rum. Att boka. Ett hotell. En reception. Min resväska har försvunnit! Flyget till Berlin är försenat. Passagerarna går ombord nu. Jag flyger med ett lågprisflygbolag till London. Där är anslagstavlan med avgångstiderna. Expressbussen stannar framför huvudingången. I tax-free-butiken kan man göra riktiga fynd. Jag har hämtat min jacka på hittegodsexpeditionen. Att flyga i första klass är väldigt dyrt. Finns det en expressbuss till flygplatsen? Ett konsulat? En vaccination? En resevarning. En visumansökan. En semesteransökan. Att glömma. En adresslapp. En förlängning. En reseförsäkring. Ett nödfall. Giltig. Ett visum. En förberedelse listan en resväska att packa en resebyrå ett formulär en kopia ett pass att spänna fast slittålig ett hårnät en hjälm skyddsglasögon en dopklänning. En bröllopsklänning. Skyddskläder. Ett förkläde. En uniform. En mask. En portfölj. Speciella kläder. En dräkt. En kostym. Att klä ut sig. En overall. En slips. Läder. Ett armband. Att sätta fast. En brosch. Ett hängsmycke. Ett paraply. En näsduk. Ett halsband. Matchande. En armring. En handväska. Av guld. Ett skärp. Ett armbandsur. Örhängen. En ring. Glasögon. Att prova. Av silver. Accessoarer. En fluga. En maggördel fraktvång Djupt urringad. En cylinderhatt. En stola. Att bära. Manschettknappar. Klackskor. Lackläder. En väst. En aftonklänning. En frack. Ett diadem. Ett smycke. Satin. En smoking. Att klä upp sig. En cocktailklänning. Festkläder. En korsett. En underkjol. Strumpor. Tofflor. Med volang. Ett nattlinne. En stringtrosa. En morgonrock. Att knäppa upp. Att knäppas. En bh. Sockor. Mjuk. Trosor. En pyjamas. Ett linne. Boxershorts. Underkläder. Underbyxor Idag är det för varmt för halsduk. Jag har tappat bort mina vantar. Stövlar är modernt just nu. Jag hatar strumpbyxor. Kappan är för dyr. Ta på de varma skorna. Jag behöver en svart kostym. Jag letar efter ett par gröna byxor. Har ni ginsen i en annan färg? Jag har inget att ta på mig. Hans kostym är stilig. Din klänning är verkligen snygg. Den här vita blusen är väldigt fin. Den här jackan är verkligen cool. Jag tycker om den här mörkblå tröjan. Det är senaste modet. Långärmad. Gummistövlar Vantar Strumpbyxor En yllemössa Jeans Tumvantar Att klä sig Öronlappar Tjocka sockor En rock Att ta av sig Varm Vinterkläder. En halsduk. Stövlar. En tröja. Att sätta på sig. En mössa. Byxor. Att dra på sig. Silket. En skjorta. En topp. En blus. Sandaler. En baddräkt. En kofta. Bomull. Solglasögon. En t-shirt. Shorts. En kjol. En keps. Att ha på sig. Kläder. flipflops, Skor. Sommarkläder En klänning Kan jag få prata med Mattias? Ett ögonblick! Jag skickar dig adressen i ett sms. Hej, det är Sven! Ringer du mig senare? Lämna ett meddelande efter tonen. Din mobil ringer. Är Anna hemma? Jag måste ladda min mobil. Batteriet är nästan slut. Jag är ledsen, jag måste lägga på nu. Jag ringer tillbaka. Ursäkta, jag har ringt fel nummer. En telefonkiosk. Att spara. Att lägga på. En landskod. Att trycka. Ett tecken. Mottagning Att svara En telefonkö Att slå En mobil Ett sms Att ringa En telefon Ett telefonnummer En förbindelse Upptaget Att mässa en telefonsvarare. Ett felmeddelande. Att förlora. En demoversion. Att registrera. Att krascha. En version. Öppen källkod. Backup. Att avinstallera. En applikation. Nyast En bugg Ett klick En meny En mapp Att spara Att dra Offline Mjukvara Att installera En fil Ett privat meddelande en förfrågan. En delning. Ett bokmärke. Att ansluta sig. En användare. Ett innehåll. Att bekräfta. Att blockera. Att logga in. Populär. Ett nätverk. Att registrera sig. Ett forum. Sociala medier. En medlem. Ett lösenord. Att följa. Community. Ett skräppostfilter. Skräppost. En status. En signatur. Att få. Att radera. Ett autosvar. Tillgänglig. Ett konto. Att skicka. En e-postadress. Chatt. Ett utkast. Ett meddelande. En bilaga. Att öppna. Emoticon. E-post. Att skriva Tangentbordet är riktigt smutsigt. Var snäll och ge mig cd-romskivan. Ta med ditt anteckningsblock. Alla mina filer är försvunna. Jag måste skriva ytterligare två brev. Du kan ladda ner programmet. Jag tillbringar min tid framför datorn. Kan du svara i telefonen är du snäll. Jag behöver en skanner. Behöver du linjerat eller rutigt papper? Enhetstaxa. Bakåtknapp. World Wide Web. Ett snabel-A. Att ladda upp. Att ha åtkomst. En internetadress. Säker. Att aktualisera. Aktiv. En webbläsare. Att söka. En blogg. Ett virus. Internet. En länk. pop-up, Att ladda ner. Att ladda. Online. En hårddisk. En garanti. En stationär dator. Ett minne. En skanner. Att uppgradera. Ett USB-minne. En adapter. En modell. En sladd. Trådlös. En skrivare. En mus. En dator. Att ladda. Kompatibel. Hårdvara. En bärbar dator. Ett tangentbord. Jag tycker om din humor. Du har överträffat dig själv. Det var tänkt som en komplimang. Ja, jag vet. Jag har hört det förut. Du har gjort ett jättebra jobb. Du har en snygg figur. Har du gått ner i vikt? Du dansar bra. Man kan alltid räkna med dig. Du är pålitlig. Du ser bra ut. Du är så omtänksam. Jag uppskattar din ärlighet. Jag var säker på att du skulle klara provet. Du har vackra ögon. Jag älskar ditt leende. Det är så charmigt! Maten var jättegod! Steken var utmärkt! Jag visste att du skulle klara det! Du är trevlig! Du kan verkligen laga god mat! Jag tycker om din nya frisyr! Du är söt! Det kallar jag smart! Jag tycker om färgen! Den klär dig verkligen. En bugning. En nick. Att stirra. Ett segertecken. Att rycka på axlarna. Tummen upp. Ett hånleende. Ögonkontakt. Att rynka pannan. En handskakning. Avspänd. En gest. Att skaka. En kroppshållning. Falsk. Att vinka. Att ignorera. Att peka. Ett leende. Kan du prata lite högre? Pratar du engelska? Ursäkta? Jag förstod inte. Det är för högt. Jag förstod ingenting. Jag har svårt att förstå hans dialekt. Hur säger man det på portugisiska? Vad sa du, Tom? Jag pratar inte italienska. Kan du prata lite långsammare? Kan du upprepa det du sa, är du snäll? Jag pratar lite tyska. Att stödja. Att neka. Att argumentera. Att bevisa. Kritik. Ett tvivel. Att enas. Att ge med sig. En ståndpunkt. Att inte hålla med. En diskussion. Att prata. Emot. Att förklara. För. Omöjlig. Ett argument. Att avbryta. Ett perspektiv. Att samtala. Kan du vara snäll och stänga fönstret? Kan jag hjälpa till? Får jag be om er uppmärksamhet? Önskar du något mer? Kan du vara snäll och bära något åt mig? Ursäkta, kan du upprepa det du sa, är du snäll? Kan ni hjälpa mig på med kappan? Kan du vara snäll och prata långsammare? Så omtänksamt! Hjärtligt tack för inbjudan! Ursäkta, jag förstod inte. Ursäkta, kan jag få komma förbi? Vad snällt! Tack så mycket! Skulle du kunna hjälpa mig? Kan du säga mig vart närmaste apotek ligger? Kan vi få notan, tack? Smakade det gott? Ursäkta, har du en tändare? Kan jag hjälpa dig att bära resväskan? Kan du vara snäll och tala om hur mycket det kostar? Att presentera. På sista tiden. Att ursäkta. En kommentar. Att småprata. Att klaga. Att svara. Långtråkig. Nyligen. Ett samtal. En fråga. Intressant. Lycka till! Att fråga. Småprat. Ett ämne. En komplimang. Ett svar. Att säga. Väder. Trevligt att träffas! Hur mår ni? God morgon, frusanger. Sanger! Hjärtligt välkommen till Berlin! Får jag presentera min man för dig? God dag, herr Freud. Jag mår bra, tack. Och själv? Det är fru Lunas. Vad heter du? God kväll, herr Tonga. Jag är Sara Miranda. Hej då! Hur mår du? God kväll. Vad heter du? Vi ses imorgon. Hej! God morgon! God natt! Jag heter Tom. Jag mår bra, och du? Hjärtligt välkommen! Jag vill leva gott, helt enkelt. Arbete och gott rykte är det viktigaste för honom. Jag hoppas att jag blir mycket gammal. Jag planerar inte för framtiden. Min största dröm är att bli berömd. Mitt mål är att göra gott. Vissa vill förändra världen. Hennes största önskan är en lillebror. Jag skulle vilja utvandra. Jag skulle vilja bli rik. Att bli sams. Att irritera. Att vägra. Skyldig upprörd ett hot att beskylla att svära att ryta att förlåta en ursäkt att ha rätt sann att ha fel ett problem ett bråk att skrika. Ett misstag. Att vara ledsen. Att ljuga. Att förhindra. En plikt. Att lyda. Olydig. Att förbjuda. Att avvisa. Förbjuden. Överseende. Att godkänna Nekad Bindningen är för trång. Backen är för brant. Kan man åka längdskidor där? Är det spårat i längdspåret? Åker du snowboard eller skidor? Jag vill lära mig att åka skidor. Det åket var häftigt! Man hittar alltid en backe för att åka pulka. Att åka utan slalomhjälm är farligt. Vill du åka skridskor med mig? skiduthyrning en bindning lavinfara en fjällstuga en skidkurs längdskidåkning en skidlärare att åka skridskor slalomåkning ett längdskidspår en skidåkare en pist en nybörjare en skida ett liftkort snö en backe en lift en kälke Publiken hejar på den sista löparen. Vid energistationerna finns det vatten och bananer. Jag har kramp i vaden. Det är varmt och löparna svettas redan. Aj, jag har en blåsa på foten. Jag springer de 42 kilometerna på tre timmar. Jag springer snabbare än förra året. Under loppet ökade jag mitt tempo. Den regelbundna träningen har förbättrat min kondition. Innan ett maratonlopp ska man äta mycket kolhydrater. Ett träningsprogram träningsverk en energistation kondition kolhydrater en silvermedalj en kramp en blåsa en åskådare att träna en löpare ett maraton i form ett tempo ett mål en kilometer att springa Det är en stor ära att få bära den olympiska facklan. Vinnaren får guldmedaljen. Världsrekordet i höjdhopp har just slagits. Elitidrottare tränar varje dag. Paralympiska spelen infördes 1960. Öppningsceremonin var sensationell. I ett maraton måste man springa över 40 kilometer. Fackelstafetten blev avbruten flera gånger av demonstrationer. Symbolen för de olympiska spelen är fem ringar som representerar de fem kontinenterna. Jag var tvungen att träna hårt för silvermedaljen. Paralympiska spelen En fackelstafett En segerpall Olympisk fackla Bågskytt en öppningsceremoni simhoppning en elitidrottare en guldmedalj friidrott triathlon en tävling en idrottsgren olympiska spelen en vinnare dopning ett världsrekord Jag går till simhallen två gånger i veckan. Sportar du? Jag joggar varje morgon. Jag går på en kurs i kickboxning. Kan du låna mig ditt tennisracket? På sommaren spelar jag alltid bordtennis i parken. Jag är med i en förening för asiatisk kampsport. Jag åker inline-rullskridskor. Får jag spela med er? Kapoera är en blandning av kampsport och dans. ett poäng ett gym golf en åskådare en tennisracket att vinna en kampsport bordtennis längdskidåkning ett lag en sport en tränare ett mål fotboll en domare en friidrott träning i form att vinna en spelare Sydafrika har tre starka motståndare i gruppspelen. Spelaren varnades av domaren för att ha filmat. De två lagen spelar om pokalen. Han glidtacklade sin motståndare. Matchen slutade oavgjort. Cristiano Ronaldo gjorde just mål med ett enormt långskott. Rött kort betyder utvisning. Frankrike leder fortfarande. Och nej, målvakten gjorde just självmål. Ballack gjorde mål med en fantastisk nick. Beckhams inlägg är berömda. Messi blev utvisad. Han är ett hängivet Real Madrid-fan. AC Milano är ett jätteberömt fotbollslag. Innan matchen börjar sjunger alla nationalsången. Jag har redan köpt biljetterna för två månader sedan till semifinalen. Drogba står offside. Domaren blåste precis igång matchen. Alla fans gör vågen för sitt lag. Robben kan skjuta väldiga hörnor. Att kvalificera sig. En filmning. En hejaramsa. Ett landslag. Att byta. Att bli utslagen en skyttekung en vardslagning. en strikare, en nationalsång en match en förlängning att leda ett världsmästerskap en supporter en biljett en final en semifinal en stadion ett landslag Domaren blåser av matchen. Matchen slutade 3-1. Han är den bästa spelaren i laget. Vi kommer att gå till final, det är jag säker på. Frankrike har bollen. Han sköt tre mål. England får frispark. VM har börjat. Han fick rött kort. De vann VM. Ett resultat. Oavgjord. Att passa. En hörna. Att bli fälld ett inlägg att stå offside en frispark att tackla första halvlek en boll ett mål en fotboll en spelare en domare en målvakt en straff ett rött kort ett lag en tränare schweizisk choklad är berömd engelska är mitt modersmål Belgien ligger mellan Nederländerna, Tyskland och Frankrike. Att lära sig spanska är inte så svårt. Jag tycker om fransk ost. Tycker du om tyskt öl? Välkommen till de österrikiska alperna! Jag älskar Frankrike. Vad heter den belgiska kungen? Det är ett italienskt vin. Rumänien Belgien Finland Norge Tjeckien Grekland Danmark Österrike Schweiz Irland Nederländerna Spanien Portugal Frankrike Storbritannien Sverige Polen Italien Turkiet Tyskland Valsedeln förklarades ogiltig. Är du intresserad av politik? Utrikesministern har träffat den engelske premiärministern idag. På toppmötet samlades de viktigaste politikerna i världen. Många av mina vänner brukar rösta på vänstern. Valkampanjen går in i slutfasen. I valet fick vänstern majoriteten. Jag har ingen aning om vem jag ska rösta på. Ett parlament gräsrotsrörelse vänsten, en revolution att störta en partiledare en diktator ett högerparti kapitalistisk en statskupp en demokrati liberalism att regera en lag socialdemokrati politik kommunism en monarki ett land att ha rösträtt en poströst en opinionsundersökning en valsedel en vallokal valfusk en valbevakare en valurna ett valbås en röstlängd en valkampanj en majoritet ett parti att rösta nationell en kandidat en politiker en debatt ett val Tibet är ett buddhistiskt land. Vår familj är väldigt religiös. Jag ber och hoppas att min bön blir hörd. Man får bara gå in i moskén barfota. Meditation är en viktig del inom buddhismen. De firar den judiska ljusfesten, hanukka. Där finns det ett hinduistiskt tempel. Jag tror inte på Gud. Jag är ateist. En rabbi. En munk. En präst buddhism en sekt en ed ortodox fundamentalism att konvertera en nunna att be ett tempel en synagoga religiös en kyrka en moské en gud en ateist en religion tro en ojämlikhet ett socialt system att diskriminera ett fängelse att åldras ett soppkök att volontärarbeta en konkurs en skuld en välgörenhetsorganisation fattigdom en kris ett offer ett socialt problem en uteliggare olaglig våld hunger ett brott arbetslöshet en tabbe att respektera en övertygelse att förolämpa ett ordspråk slang ett talesätt ett kön en ovana att ta i hand etikett en ritual en tradition uppförande brukligt ett tabu uppträdande att respektera en hälsning en sed en ambassad diplomatisk ett försvar en flykting invandring en överenskommelse en ambassadör en kooperation handel en spion en flagga ett krig säkerhet internationell utlandet Fri. Att förhandla. Internationella relationer. En gräns. Fred. Jag har jätteont i fotleden. Den lille är frisk och sund. Ta fyra droppar efter varje måltid. Du måste desinficera såret och sätta på ett plåster. Hans temperatur är låg. Mitt blodtryck är i regel högt. Jag har tagit medicin mot magont. Var har du ont? För den här medicinen behövs ett recept. Jag mår illa och har ont i magen. Att lägga till rätta. Ett stygn. Ett R. En verktablett, Ett gips. En sticka. En rullstol. En krycka. Ett benbrott. urled, Att läka. En skada. Att bränna sig. Att bryta. Ett bandage. Att stuka. Smärtsam. Ett skrapsår. Ett blåmärke. Att skära sig. Du är helt frisk. Han bantar men går trots det upp i vikt. Jag motionerar varje dag. För mycket kött är onyttigt. Du måste äta nyttigare. Att motionera är bra för kropp och själ. Jag tror jag har gått ner i vikt. Frukt och grönsaker innehåller många vitaminer. Min hälsa är viktig för mig. Jag håller mig i form. En hostmedicin. Allergisk. Diarré. Illamående. Att känna sig svag. En rinnande näsa. En huvudvärk. Att återhämta sig. En förkylning. Att kräkas. Att bli frisk. En läkare. Hosta. Sjuk. En influensa. Antibiotika. En sjukdom. Feber En medicin En infektion På söndagarna äter jag frukost i sängen. Jag tycker om att gå upp tidigt. Har du inte tid för frukost? Man ska borsta tänderna efter frukosten. Har du redan tvättat dig och kammat håret? Under veckorna går jag upp tidigt. Jag har försovit mig och är försenad. Nu är jag redo att starta dagen. Hej då! Jag går till jobbet nu. Jag börjar att göra hushållsarbetet. En näsduk. En pinsett. En rakhyvel. Att raka sig. Att snyta sig. Att tvätta sitt ansikte. Toalettpapper Fräsch Droppar En kam En tandkräm Frisk En tandborste En tvål En handduk Ren Hygien En kräm Ett schampo att duscha Jag är rätt så liten och har rött hår. Han är flintskallig. Han har skägg. Jag har bruna ögon. Han har vackra blå ögon. Hon är mycket lång och har brunt hår. Hon är en snygg tjej. Han är en lång och stilig man. Hon har långt lockigt hår. Överviktig. Ansiktsdrag. En hudfärg. Ett kännetecken. Välvårdad. Att klä på sig. Mager. Snygg. En stil. Ovårdad. Utseende. Lockig Ful Kort Rak Vacker Att se ut Tjock Smal Lång Osynlig Domnad Känsel Syn att lyssna. Hörsel. Att observera. Ohörbar. Att känna sig. En doft. Att lukta. Att se. Att smaka gott. En utsikt. Att ta på. Döv. Att höra Sinnen Ett ljud Blind Han har en stor näsa. Han bröt benet. Jag har huvudvärk. De kysser varandra på munnen. Upp med händerna. Han har en vacker kropp. Hon har utstående öron. Vilken vacker rygg! Att nicka. En mun. Ett knä. Ett öra. En näsa. En hals. En tand. En rygg. En mage. Att rycka på axlarna. En kroppsdel. Ett ben. En kropp. En hand. Ett finger. En fot. Ögon. Ett huvud. Ett ansikte. En arm. Jag klev barfota på ett bi. Vår picknick drog till sig myror. En loppa bet mig. Vi har tusen skalbaggar i vårt tält. Du får inte klia dig. Det ser ut som ett insektsbett. Du har en spindel på ryggen. Det kliar överallt. Se upp! Det sitter en geting på din glass. Jag har blivit stucken. Giftig. En kackerlacka. En larv. En loppa. En snigel. Mal. Att svärma. En cikada. En dagmask, En lus. En trollslända. En fjäril. En mygga. En fluga. En spindel. Ohyra. En geting. Att sticka. Att klia. En myra. Ett bi. En sengångare. Tam. Ett rådjur. Ett vildsvin. Att gå i ide. En äckorre, En flodhäst. En giraff. Ett bältdjur. En jägare. En groda. Att rädda. Vilda djur. Farlig. En hare. En orm. En känguru. En krokodil. En björn. En varg. Skaldjur. En tonfisk. En haj. En fena. En sjöstjärna. En sjöhäst. En havssköldpadda. Att sprattla. En ål. En gäl. En delfin. En sardin. Att simma. En manet. En bläckfisk. Att andas. En korall. En fisk. Havsdjur. En blåval. Att sitta uppflugen. En näbb. En svan. Att picka. En struts. En rovfågel. En uggla. En örn. En papegoja. Att kvittra. En vinge. Ett bo. En kanariefågel. Ett ägg. En sparv. En kråka. Att sjunga. En pingvin. Att flyga. En fågel. Att driva. En tupp. En duva. Att föda upp. En häst. En kamel. Envis. En elefant. Att rida in. En gås. En ko. En anka. En get. Ett får. Boskapsdjur. En åsna. En gris. En höna. Att mjölka. Aggressiv. Min dotter vill köpa en råtta. Jag älskar djur. Jag går alltid långa promenader med min hund. Mitt marsvin har personlighet. Som barn hade jag en kanin. Katten vill bli matad minst två gånger om dagen. Har du ett husdjur? Det är en hane. Katter är så söta. Det är en hona. En päls. En transportbox. Att bita. En ponny. Ett koppel. Ett akvarium. Ett marsvin. Ett djurfoder. En veterinär. En bur. En fisk. En katt. En råtta. Ett husdjur. En hamster. En mus. Att mata. En kanin. Att klappa. En hund. Strö dill på laxen. Lägg till ännu en nypa salt. Ska vi laga mat tillsammans i kväll? Tycker du om stark mat? Rör i soppan då och då. Är du bra på att laga mat? Lämna inte stekpannan med olja på den heta spisen. Skär tomaterna smått och lägg dem i stekpannan. Ska jag blanda ner vitlök och lök i såsen nu? Glutenfri. Säsongens. En trestjärnig restaurang. Att fritera. Att steka. Laktosfri. Att panera. Att ångkoka. En sexrättersmeny. Vegan. Att karamellisera. Vegetarisk. Att mixa. Att blanchera. Snabbmat. En barrik. Att dekantera. Isvin Fällningen tannin, Att pressa En vinodlare Att jäsa En bouquet En blandning En druvsort Det här rödvinet ska man servera vid maximalt 16 grader Celsius. Eftersmaken är aromatiskt nötig. Det här vinet passar bra som dessertvin. Vinet verkar ha en korkdefekt. Ett kvalitetsvin måste motsvara vissa lagliga krav. Det är ett vin med harmonisk gom. Sommelier är hans drömyrke. Jag tycker om det här vinets textur. Fårar är ett tecken på alkoholhalten. Blommig. Halvtorr. En årgång. Söt. Fruktig. En vingård. Torr. En korkskruv. Ett kvalitetsvin. Fyllig. En vinskörd. Ett tefat. Ett bordskvär, Att duka. En duk. Att putsa. En bricka. Porslin. pinnar, Ett bestick. En skål. En tesked. En kniv. En flaska. En servis. En sked. Ett glas.